Hej! Eh, det här är en video som jag spelade in till en kille i en grupp som frågade mig eh, vad det är för skillnad mellan hur en psykopat och en narcissist ljuger. Eh, upprinnelsen till det här. Det som var upprinnelsen till det här, det var ett inlägg som går så här. De flesta i väst verkar vara överens om att Putin ljuger för att rättfärdiga sitt krig i Ukraina. Om nu Putin inte ser några moraliska hinder att ljuga, varför ansåg han det då viktigt att starta ett krig? Kunde han inte bara påstå att Ukraina numera är underordnat Ryssland i en eller annan form? Kanske rent av ockuperat? Varför målar han ut en fiendebild av väst? Kunde han inte istället påstå att väst är ryssvänligt och håller på att acceptera ryska värderingar? Och då svarar jag Ganska intetsägande. För att han är narcissist, inte psykopat. Tro mig, jag vet. Man kan undra om det är som en narcissist som uttrycker sig på det där sättet. Och då var jag en som svarar, Intressant. Jag visste inte att det fanns en skillnad i hur en narcissist och psykopat ljuger. Förutom att en narcissist har ett behov av självförhärligande. Och det är sen till det här klippet. Jag orkar inte skriva. Du får ta det så här. Ja, oh, vad är det för skillnad egentligen? Alltså, så här. Vi börjar, kan börja med de här fundamentala skillnaderna, som du kanske känner till. Eh, en psykopat har ju liksom inget överjag, i stort sett. De har liksom inte utvecklat det. Det finns ingen aktivering av skuld och skam. Utan de har i regel bara de här två. Detet och jaget. Och i det, som du vet, så finns det ju massa drifter. Sexualdriften framför allt. Man skulle kunna kalla de här också för barnet, den vuxna och föräldern. Det här är ju också den så kallade realitetsprincipen och lustprincipen. Moralprincip. Det här innebär ju alltså att För liksom intellektet sitter ju i jaget. Eh, kognitionen, alla, all problemlösning, allt sånt. Och Det innebär ju alltså att man kan hålla på och manipulera rätt mycket, för att man blir aldrig bestraffad med skam. Skammen är ju den som den piskan som ska hålla oss tillbaka om vi påbörjar göra någonting som är fel, enligt de normer som vi har byggt in i oss. Jag ska flytta på mig själv lite så här. Va? Men däremot så kan man lära sig reglerna, spelreglerna. För allting för en psykopat handlar ju om detet och lustprincipen. Att jag ska få så mycket njutning, jag ska få så mycket som jag vill som möjligt. Och då är ju pengar, eh, makt, sådana saker är ju bra att ha. då, då. För att har man mycket pengar, ja, då kan man njuta på många olika sätt. Det som gör att det ofta skevar ur för psykopater, eller om det skevar ur, det är att det blir som ett beroende. Att det, det krävs ju sjukare och sjukare grejer till slut för att man ska få en sensation av det. Så att det kanske börjar med att man har en massa orger och peta i sig droger och grejer, men till slut så räcker ju inte det. Då kanske man måste blanda in våld. Man behöver bli väldigt kreativ i alla fall. Och Det är ju då det kan gå ut för helt enkelt. Det finns en hel förklaringsmodell också, hur eh, psykopater blir mördare och varför det finns ofta bisarra inslag. Det har lite grann med det här att göra. Eh, men det blir för ett stort sidospår. Men i alla fall, så, det, det, är som ett, det är som ett barn som är bara intresserad av att få det det de vill ha och kan bli helt besatt av det och kan också hålla på att manipulera hur mycket som helst. och Vi behöver överjaget på sätt och vis för att skapa mening. Ett, ett av sätten att få belöning eh, för att man gör altruistiska saker är ju att man agerar i samklang med eh, ideal idealsjälvet. Liksom, som är en del utav överjaget. Det har ju flera olika delar. Så när jag lägger ut hypnoser gratis och så på Youtube, så då lever jag ju upp till en bild som jag har av vad det är att vara, eh, göra någonting betydelsefullt och vara ädel. Det, då agerar jag i samklang med det. Men det finns i överjaget och har man, är man psykopat så har man liksom inte utvecklat det. Sen så tror man ju att det finns en genetisk eh, komponent Eftersom att man har sett att psykopaters känsloliv, sympatiska nervsystemet framförallt, är väldigt underaktivt. De är, inte, de är liksom inte smärtkänsliga. Och Det här gör ju att ska de få det de vill och så, så måste de ju bli, ofta bli väldigt smart och räkna ut saker. Man måste ju också bli väldigt charmig och kunna liksom det går ju liksom inte att använda våld, utan då åker man ju fast ganska snabbt. En psykopats mål är ju att kunna njuta, få det den vill ha, så länge som möjligt. Och då blir ju allt det här som krig, till exempel, helt irrationellt. Och liksom Det är osannolikt att en psykopat skulle starta ett krig. Men hur är det med narcissisten då? För den har ju också Alltså problem med empati och dålig kontakt med överjaget och sådär. Alltså här är det ju väldigt mycket mer komplext. För det narcissisten har gjort är ju att det finns, det finns ju ett överjag. Sättet narcissisten har hanterat skam och skuld och i stort sett blivit av med det helt och hållet, det är genom att klyva av delarna som är fel. Alltså som aktiverar överjaget, som aktiverar skam. Så att de, de har liksom en klyvning som går liksom genom hela personligheten. Så. Och på ena sidan så har de positivt. Eh, har man fått en smäll när man har börjat gråta? Eh, det är klart att man har klyvit av den delen. Så att gråt blir någonting som är dåligt. Och då som narcissist så förkastar man liksom och, och blir Man tränger bort på sätt och vis den delen. Så att man kan inte se överhuvudtaget att man skulle ha en sån egenskap. Eller att man skulle ha sorg överhuvudtaget. Om, om man då uppfattar det som svagt. Om det finns en sån programmering i överjaget. Men som det är när det är normalt så är det ju liksom en persona eller fasaden eller vad man ska säga. Och Det är ju inget konstigt med det. Man, I alla gruppprocesser så finns det en romansfas. Och Romansfasen innebär att man plockar fram sin bästa sida och, och visar liksom utåt det man tror att gruppen vill se. Sen finns Efter romansfasen kommer alltid en stormfas med konflikter och så. Då vågar jag lyfta fram ja, mina sanna åsikter och så. Då blir det ju bråk, för man håller ju inte med varandra. Så det är normalt liksom att kunna klyva av tillfälligt delar som man inte vill visa. Men det här kan ju ställa till problem. Man behöver inte vara narcissist för att det ska ställa till problem. Alltså, många har ju liksom en historia om sig själv och vem man är, som, som egentligen inte stämmer överens med verkligheten. Man har bara hittat på vem man är. Och egentligen så har man helt andra känslomässiga reaktioner eller behov eller vad det nu kan vara, men man vill, man vill så gärna att man ska vara som man beskriver med, med historien. Så att man, man skjuter bort det där hela tiden och, och, och när det kommer så vill man inte se det och då som Freud sa så när man trycker undan någonting så kommer det tillbaka på fulare sätt. Men det är också ett supersidospår som eh, vi inte ska gå in på nu. Men eh, narcissisten måste ju alltså då hela tiden stärka upp den här sidan. och jävlar vilken bil. Stärka upp den här sidan för att inte minussidan ska tränga igenom. Så måste narcissisten då hela tiden fylla på. Eh, man kan likna självkänslan vid en bensintank. och, och Vi alla har ju det och, och ibland måste man ju tanka. Eh, men narcissisten har hål i sin <laughs> bensintank och måste ju tanka på hela tiden och det är därför man brukar kalla dem för psykiska vampyrer ibland, för att de, de liksom snor självkänsla. De projicerar och liksom framkallar sina negativa sidor hos människorna runt om. Så att om de har en känsla av att de är värdelösa, som de inte är riktigt i kontakt med, så, så kan de få andra att känna sig värdelösa. För då får de lättnad i sin värdelöshet som de inte är i kontakt med, i och för, för sig, men det blir ändå en lättnad som de upplever för nervsystemet, men de kanske inte kan förklara exakt vad det är. Och Samtidigt då så ser de till att de får beröm och så från andra. Så att en psykopat är mycket friare, kan man säga. Den, den har inte lika mycket tryck, liksom, och inte lika mycket dynamiska processer som sker. Så att för att överhuvudtaget starta ett krig så behöver ju Putin, om nu Putin har någon, vilket jag är ganska övertygad om, att han har en, en personlighetsstörning, så är det ju mest troligt mer åt det narcissistiska hållet. Möjligen med paranoida inslag. För i paranoian så finns det en grandiositet. För att det som är med paranoia är ju att man tror ju att man är involverad i ett större sammanhang än vad man är. Nu är det lite speciellt för Putin, för han är faktiskt involverad i massa saker. Mycket mer än en gemene man. Men Sen kommer ju till det här med, med skillnaden i hur de ljuger. En psykopat som inte har något behov av att upprätthålla den här självkänslan eller något behov av att projicera ut eller de, de har liksom inget avund och ingen paranoia på det sättet som en narcissist kan ha. De skulle försöka att ljuga på ett sätt som innebär så lite ansträngning som möjligt. Alltså, att ljuga på det sätt som Putin har gjort. Att det är nazister och det är liksom Det kräver ju att man kan på något vis ge sken av att det faktiskt är så. En psykopat skulle förmodligen försöka hitta ett annat sätt. Någonting som är lättare att lura människor med, eller ja, jag har ingen aning, men åt det hållet. Alltså, narcissister kan ha lite olika grunddynamik. Man kan ha till exempel eh, avsmak som, som någon slags grundkänsla. Det är vanligast för de här grandiosa narcissisterna. Sen kan man ha ett, ett narcissistiskt sår, ett, ett, ett skam som en slags grundaffekt som man försöker hantera och då är man en så kallad punkterad narcissist. Narcissismen ligger i lidandet, att jag är så eländig, mitt elände är så unikt och stort och så att ingen egentligen kan hjälpa mig. Möjligtvis de duktigaste psykologerna i hela världen. Kanske skulle kunna behandla mig, men, men det är liksom inte säkert det heller. Och, och det, det som, som är eh, sekundärvinsten är ju att då får man ju omsorg från andra. Det här inflödet. Eh, men sen har de ofta en aggression som de, de, de attackerar också, då, de här som ska ta hand om dem. Så det, så det är det de projicerar ut. Sen kan en narcissist ha avund, primitivt avund, som en slags grundkänsla. Och har man det, då vill man i regel förstöra. Om Putin nu anser att Ukraina har någonting som inte han har, vad nu det skulle vara, så, så kan det finnas en, en, en idé att han vill smutsa ner dem med det här med nazism. Och han vill ja, paja så mycket som möjligt för att minska smärtan som avundet ger. Då. Han förstör objektet för avund, så att avunden släpper. Eller så kan det helt enkelt vara att han njuter av att, att ha kontroll, att manipulera. Att han kan minsann lura människor på ett sådant sätt så att han kan lura i dem vad som helst. Det kan vara en sån här narcissistisk förstärkning för honom också. Sen kan det som sagt vara paranoia. Alltså för att sådana här paranoida fenomen kan uppstå ur narcissism som ett resultat av vissa typer av trauman som liksom skakar om det här jaget och gör det ostabilt. Då har man ju svårt att skilja på fantasi och verklighet. Ju. Det här börjar ju manifestera sig som mer och mer vanföreställningar och endera så kanske han tror själv att det är så här. Eller så, så, så är det att han på något vis har fått för sig att människor kommer inte att köpa någonting annat än det här. Och det är bara han som förstår varför det är logiskt. Varför måste han säga att det här är Eh, nazism eller så. Han kanske har fått för sig det genom en vanföreställning. Att det här är det, det här är liksom det bästa att säga till folket. Problemet med, alltså, när det blir mer och mer paranoia och i slutändan så kan det ju bli psykos av det. Eh, det är ju att världen blir så privat, så att det, det är liksom ingen som förstår riktigt. Och det kan ju vara en källa till att man känner sig missförstådd och, och stöter bort människor också. Det kan vara en förklaring också till varför han stöter bort människor. Jag tror att det är för att han är paranoid. Han var ju intresserad av att bli spion väldigt tidigt. Redan i, ja, det var väl inte gymnasiet motsvarande, men, men, men därikring. Alltså gick han ju till typ motsvarande Säpo, fast i Ryssland. Och han gick dit och frågade vad, vad ska man läsa för någonting för att bli spion? Och tänker man efter på vad en spion gör, utger sig för att vara någon annan, ha en dold agenda, spionerar, förföljer och ett försvar mot en jagande skuld eller en, en eh, paranoia är ju att vända på det. Att istället för att känna sig jagad och förföljd och, och att människor har en dold agenda, så blir man det här själv. Det, det är lite åt Stockholmssyndromet, att man, man identifierar sig med sin förföljare och blir den istället för att följa andra. Eh, och det är också en sån här sak som, som säger mig att det skulle kunna finnas en paranoia. Men det är komplext. Som du säkert märker. Vi skiter i det här nu. natt.